El Kabir halkar, tar med sig Tromsö-spelaren i fallet, får bollen med sig sen och El Kabir gör 3-1. Det blir väldigt avvaktande när Tromsö-spelarna väntade på frispark här efter att Ottman El Kabir fallit och dragit med sig sin motståndare. Men spelet fortsatte och Ottman El Kabir gör 3-1 på det här sättet. Här väntade man på signal, men det kom ingen. Då kunde El Kabir trycka in 3-1. Man ser att Gundersen ligger och simmar här och hade önskat en frispark.